Jag filmar, men det blir inte så jättebra. Nu ska ni få se vår roliga åktur. Okej, vi kör till vänster igen då. Så fara. Man ser inte jättebra, men... Okej, till vänster då. Ja. Men det verkar höger. Ja, jag försöker. Men de kan helt släppa, kommer verkligen någon sönder. Nej, det blir klart. Okej, vi tar det höger då. Alltså när vi åkte den här förut, alltså när vi var små så då var de tvungna att putta på. Jag vet inte om jag ens nådde ner. Men då åker jag en helt jättekonstig. Tänk bara imorgon kommer alla barn hit och bara nej, det var en sak. Det här är värsta grannarna-attraktionen. Det är jätteroligt. Okej, jag vet inte lite ur. Ska vi tanka? Åh gud, det är så flera stycken. Åh gud! Inte det ur? Men jag stannar, jag var illa. Nej. Men jag stannar! Jag var illa. Alltså min mage bara blir om. Alltså den där kameran kommer att bli överspelad nu. Stanna nu. Nu stannar vi bara. Men jag stannar. Jag var illa. Jag vet, det är asdåligt. Men jag gör det. Okej. Herregud.